För vissa är de här jyckarna de sötaste som finns. Och ljuden de gör är precis lika söta. Det här är några av deltagarna i årets upplaga av världens fulaste hund. A friend of mine said it's the ugliest dog she's ever seen. So as a joke we put him in and then all of a sudden he was a fan favorite for a while. Några av hundarna är riktiga kändisar och har varit med i filmer, TV, musikvideos och har massor av följare. He is pictured with Paris Hilton on the cover of Live magazine currently. Men idag är det första platsen som har störst betydelse. Det krävs en hel del för att vinna titeln. Domarna letar efter skönhetsfläckar som sneda svansar, märkliga öron, en udda gångstil och en tunga som bara hänger där. Jarja till exempel lämnade definitivt ett intryck på domarna. Oh, got some good snorting going. Oh boy, get that out of there. Oh man, oh. Efter lite överläggning så koras en vinnare. The world's ugliest dog in Petaluma, California is... Jaja! Jaja! She is just so beautiful in my eyes.